Sen har vi då hans händer. Som jag tyvärr måste säga är min minsta favorit eftersom att de faller av fingrarna konstant. Men det är en skön uppdatering. Och det är skönt också att de här grejerna är svarta. För på gamla var de lila. Det känns lite torftigt när de målar allting i en och samma färg. Tycker jag i alla fall. Plus att på de gamla händerna så sköt man på händerna. Och då fanns det en avtryck här som gjorde att man kunde skjuta iväg händerna. Och haka på saker som borr. Typ rakt på så. Eller missil. Så de gamla hade en sån funktion att du kunde ta bort händerna, stoppa dit en missil och skjuta iväg det. De går att fälla utåt. Tummen går att föra i. Riktigt bra rörelse. Händerna får ett helt varv runt utan problem. De går att vicka lite grann. Fingrarna går att röra på. Väldigt bra. Jag rör mig inget mer än sådär. Men man kan peka finger med han om man vill. Problemet är att de sitter inte på någon pinled. Så lätt på det här så lossnar dina fingret som nu. Utan de är som bara fastkrokade. De är inte riktigt så säkrade som de är på Masterpiece-figurerna. Vilket gör att det här uppdateringssättet känns lite billigt gjort på grund av just det. Vilket är tråkigt. Men ofta så är uppdateringssätterna gjorda ganska billigt för att spara in. Tråkigt men sant. Vapnet kan man ju hålla förstås, men det gäller att säkra händerna ganska ordentligt. För att få det att sitta stabilt. Annars kommer det att lätt skaka ut. Ja, där har vi dem igen då. Devastator. Eller jag menar, Constructicona. Ihopsatta till Devastator. Och det är samma gäller de små. Dock så ser man om man jämför med den lilla att vissa förändringar har skett. Och då inte bara utseendemässigt utan också placeringen av vars figuren är. På den här har vi Longhole och Mixmaster som alltid är ben längst ner. Scrapper som mitten där normalt sett Hook brukar sitta. Hook är en armen och Scavenger är fortfarande en armen. Och för er som undrar vars Bonecrush har tagit vägen så fick han ta bakpartiet. Eller bakre jobbet. Jag kan fortfarande inte sluta skratta åt det där. Jag tycker det är så himla kul. Oh ja. Bara en baktanke liksom. Jag hoppas han har det trevligt där bak. Nåväl. Rörelsen är dock densamma. Så uppdateringen är inte så stor. Om han nu ville sitta still där bak. Så. Nu också är det ju lite mer rörelse utåt i och för sig. Benen är fortfarande lika stela. Så för er som undrar, det går inte att röra någonting där. Man kan även uppdatera den här så att han ser lika blingig ut som den här. Eller om man nu vill kalla det för uppdatering. Retro Labors har stickers sett till den här som gör att man kan få Repro Labors menar jag. I alla fall. Som gör att han kan se lite blingigare ut om man nu så vill tycka. Men sådär ser han ut då. Och här har vi då Devastator. För alla er som har sett den hur ska man säga, engelska eller amerikanska reklamen där. In the world of the Decepticons, nothing is what it seems. Meet my Constructicons. Transformer robots that transform into one mechanical giant. Transformers, more than me the eyes. The Transformers. Ni ser unga leka runt med den här. Vare sig ni har det här sättet. Eller om ni har det andra gamla sättet på. Så skulle jag inte under några omständigheter föreslå att ni leker med den här figuren. Varför? Jo! För att Devastator är förskräckligt racklig. Hans stela sitter inte alls ihop så bra som de gjorde på Diaclone-versionen. Som jag till och med har hållit i. Och det tycker jag är lite konstigt. Och lite ledsamt också att G1-an inte fick behålla samma värde som Diaclone. Utan att den här grejen kommer lossna om det så fort du rör på den. Den kommer nog att sitta rätt så bra. Den armen kommer lossna lätt.
Åh ja. Och så vidare. Men det börjar alltid med att den lossnar. Tro mig. Det är bara att peta på den så ska du se. Åh ja. Vad det beror på, ja, antingen ålders tand. Men det har jag ju svårt att tro eftersom jag har sett sån här i bra skick. Men, ja. Sånt som händer. Men trots det så ska jag inte sitta och klaga på den här. För det här är en av de bästa och första av Transformersernas Combiner. Tänk på att det här är en ommålad 70-tals Transformers. Som kommer att finnas i många färger och många versioner. Så hur många versioner finns av Devastator? Ja, listan är lång. Om jag får rekommendera en Devastator så... Ja, skulle jag antingen rekommendera Diaclone. Men framförallt Keeta. Alltså, Diaclone-versionen, den är fin. Det håller jag med om. Men... Det är fortfarande något med den här grönfärgen som gör att jag skulle hellre föredra den här, om jag nu törs röra på han. Stå still, Devastator. Stå still. Så, det är fortfarande den gröna och den sköna som gäller. Ja, alltså till och med om man tittar på movie så, den här, alltså den äger som ut den. Jag menar, Devastator är en sån där figur som har funnits med så pass länge, ända sedan början av Transformersens begynnelse. Så att det borde nästan vara givet att den här är bland de bästa. Om den inte vore för rackligheten. Borde det inte för det så skulle det nog vara min favorit. Alltså min högsta favorit. Men han är min favorit. Det var det att han inte är den högsta. Men en annan anledning kan ju ha att göra med att farsan är byggnadsarbetare. Och då håller de ju mycket på med byggfordon. Så det kan ju också vara en kärlek till Constructiconerna och Devastator. Men... Han är också så pass skön och given så. Vem kan inte gilla den här figuren? Jag skulle se han som ett absolut måste. Det är lite grann som med Soundwave också. Trots att de är stela så är de ändå sådana där geter som jag kan inte se någon samlare vara utan dem. Helt ärligt alltså. Det som är lite tråkigt med honom, om man ska gå igenom nu alla fel så att ni är beredda på det. Det är 1. Dåligt detaljerad. 2. Racklig. 3. Inte så mycket rörelse, men det är inte direkt något jag petar på något ofta. Det är G1-er och G1-er är G1-er. Jag tycker ändå det är en bra gjort Transformer för att det var så pass gammal. Jag tycker dock det är synd att de inte tog med Raiden i generation 1 som det egentligen borde ha varit. Men jag antar att amerikanerna tyckte att de inte hade tillräckligt användning av tåg som får ihop till robotar. Eller större robot. Så därför tog de Dinobotarna. För att, ja, Dinobotarna var väl häftigare. Men, jag kan inte rekommendera den nog. Och jag rekommenderar även Crazy-sättet. Men, fingrarna är så pass lösa så att jag skulle inte rekommendera att ge det här uppgraderingssättet till något barn. Eftersom de här fingrarna kommer att ligga överallt på golvet. Därför jag inte kunde visa hela rörelsen på dem. Men, han kan precis som en vanlig människa röra fingrarna. Helt utåt. Och individuellt. Så att han har jättebra rörelse. Det säger jag bara. Är ni en äldre samlare så rekommenderar jag er att söka upp sättet. Jo, Devastators sista debut var förresten i Transformers Zone. Så det är sista gången G1:an syns på duken. Då springer Devastator runt med en slängkappa. Och vad heter det? Medaljer om jag inte missar mig helt. Så han syns där. Kan ta en liten närtitt så här då. Och ja. Men det också gjorde sig bara ett avsnitt av Transformers Zone. Tråkigt nog. Men då är han en av de här Decepticon-generalerna som är med där. Så ja, han är med där. Då kan ni, kanske inte ni känner igen Devastator då också på grund av kappan. Och i tecknade så har man också tagit bort ganska mycket av detaljerna. Scavengers, vad heter den? Kranarm eller arm animerar de ofta bort i kombinerad form. Så han kan se lite billig ut men... Han är ändå en så pass härlig figur att trots tecknafel och annat så är han bland de bästa. Nå mer än så kan jag inte säga för då upprepar jag bara mig själv. Ha det bra och tack för att ni tittade.